Då så, då hälsar er alla varmt och hjärtligt välkomna till Sankta Katarinas stiftelsen. Ett forum för tvärtänkande, öppna samtal över åsiktsgränserna i livsåskådnings- och samhällsfrågor. Hör ni alla mig? Ja. Utmärkt. Innan jag presenterar kvällens författare och samtalsledare så vill jag puffa för några punkter på Katarinas stiftelsen. Nu på tisdag så är det teologiska klubben klockan 19. Då kommer Patricia Curie-Sandahl, författare, psykolog och psykoterapeut. Och som ni som känner till teologiska klubben så går det ju till så att gästen, i det här fallet Patricia Curie-Sandahl, ställer en fråga till en teologisk panel. Hon har alltså själv hittat på frågan. Och hennes fråga på tisdag är: har alla människor en kallelse? Vi hoppas att det blir ett spännande samtal. Det finns fortfarande några få platser kvar till samtalsluncher för kvinnor. Och onsdagens lunch, den 12 februari, då kommer Alice Bah Kuhnke. Ni vet att hon har varit programledare för en rad olika debattprogram. Hon är idag generaldirektör för Ungdomsstyrelsen. Och hon kommer då och för ett samtal. Man får möjlighet att ställa frågor och samtidigt äta en lunch. Anmäl till vår värdinna Annika Åström. På den 13 februari, alltså nästa torsdag, så är det samtalskväll i Rapport från samtiden klockan 19. Det samtalet handlar om tiggarnas villkor i Sverige under rubriken Ger du eller går du? Då kommer Marika Markovic, direktör Stadsmissionen och präst. Mats Svegfors, författare, publicist, tidigare chefredaktör för Svenska Dagbladet och vd för Sveriges Radio. Och sedan så kommer också professorn i etik, Göran Lantz. Jag hoppas att många ska komma till detta som jag tror blir ett mycket angeläget, viktigt och spännande samtal. Så vill jag berätta att kvällens samtal kommer att spelas in, och det gör Kristoffer som står här. Han kommer bara att fokusera på panelen. Man filmar alltså inte någon i publiken. Publiken kommer att få möjlighet att ställa frågor som vanligt efter cirka en timme. Och då ska också Kristoffer byta band. Och jag kommer berätta då hur det går till. Sen kan jag också berätta att Sankta Katarina stiftelsen kommer den 1 juli att lämna sina lokaler på Sturegatan 54. Vi har sagt det i direktoriet att vi ska kommunicera det här öppet för alla våra gäster, så att alla ska veta och kunna följa processen. I valet mellan att sitta kvar i allt för dyra lokaler eller att överleva och lämna dyra lokaler till en billigare och förhoppningsvis minst lika bra lösning, så var det inte ett svårt val. Vi vill att Sankta Katarina stiftelsen ska överleva och leva i framtiden, och därför lämnar vi lokalerna. Varför flyttar ni? Det är inte klart. Men det blir innerstaden. Nu är det en stor glädje för mig att få hälsa dig, Niklas Rådström, författare, ledamot av samfundet i 9 och professor i berättande för scen, film och media vid Stockholms dramatiska högskola. Och dig, biskop Caroline Krook, som kvällens samtalsledare över ämnet din bok, Niklas Rådström, boken. En varm applåd för våra gäster. Jag måste ju se den jag talar med. Så roligt att få samtala med dig om boken. Och då ska jag börja med att säga att till att börja med så var jag ganska skeptisk. Jag var skeptisk när Bibeln gavs i Göteborg och tänkte, den där storyn kan jag, vill jag verkligen att någon annan ska spela upp den storyn för mig. Men sen hörde jag många kamrater som hade varit där och så for jag fram och tillbaka över dagen till Göteborg och blev väldigt tagen, för det var skickligt gjort att få ihop berättelsen, det var skickligt spelat och det var
det gav mig en positiv känsla. Men sen när boken kom så tänkte jag, är det här inte verkligen too much? Jag fick den i julklapp. Och julklappsrimmet löd: måste vara en tok som skriver en bok om det som redan är böckernas bok. Kanske blir du mera klok av att läsa denna bok av en som nog ej är en tok. Ja. Och sen upptäckte jag att det inte var en tok som hade skrivit denna bok. Det är sällan jag har blivit så fascinerad, det måste jag tala om för er. Det är sällan, det är länge sedan jag blev så fascinerad av att läsa en bok. Och jag ska komma tillbaka till lite grann naturligtvis varför och vad det är som har gripit mig så oerhört. Och därför är det så roligt att få möta dig. Men det var ju ett stolleprov. Tänkte du aldrig på det? Självklart. Att komma på något sånt som en sak gör en dramatisering, det är tokigt redan det. Men att skriva en roman baserad på detta bibliotek av böcker, det krävde en process. Men den processen har varit en ganska lång process, för jag började intressera mig för de bibliska böckerna och för drygt 10 år sedan. Och det var flera olika skäl, men ett av de bärande skälen var att jag ville möta de här bibliska berättelserna och böckerna på det sätt som vi möter andra texter från samma tid och samma geografiska område och kulturvärld. Det vill säga den antika litteraturen. Den antika litteraturen möter vi ju på ett självklart och öppet sätt och letar efter på vad sätt det här ska är betydelseskapande för oss idag. Medan de bibliska böckerna ser vi ju på genom 2000 år av tolkningshistoria och tolkningstradition och kyrkohistoria. Och jag ville möta dem på det där mera rena sättet, så säger. Det hade också delvis med att göra med att, som vi vet, så för 15-10 år sedan så kom det en förnyad och väldigt infekterad diskussion mellan å ena sidan en närmast missionerande ateism och å andra sidan en bokstavstroende kristenhet, inte minst den amerikanska högerkristenheten och så vidare. Och jag upplevde att bägge stod för ett missförstånd helt enkelt. Och jag ville lyfta fram de här böckerna och berättelserna, eller själv möta de här böckerna och berättelserna på så sätt. Och det skedde genom att jag läste mycket, jag gick i lite teologiska kurser, som du vet till exempel. Jag sysslade med det. Men då hade jag tänkt att jag skulle skriva mera som en essäbok. Alltså. Att tänka sig det här. Utan det blev så att jag var ute och köpte julgran, som jag har berättat tidigare några gånger. Jag var ute och köpte julgran för 4-5 år sedan. Och då ringde dramaturg jag kände på Göteborgs Stadsteater och sa. Jag sa att jag var lite upptagen, men han kunde ringa senare. Ja, men får jag ställa en fråga bara, sa han. Ja, okej. Okay. Ja, vill du dramatisera Bibeln? Oh. Ja. Okej, sa jag. Och så låg det på. Så var det gjort. Men jag hade inte sagt okej med den lättvindigheten om jag inte hade den här fleråriga historien kring Bibeln tidigare. Jag tror att det är delvis det som gör det så underbart att läsa den här boken, att den är inte ett spår missionerande. Den vill inte få någon människa till troende egentligen. Och jag tänker inte ens fråga om du tror på Gud eller inte, för det är fullständigt betydelselöst. Det är din tro är din sak, men det har inte med det här att göra. Och det är fascinerande att någon ger sig på böckernas bok.
utan syftet till att få människor att tro på Gud. Jag tror inte att det är syftet. Utan det jag upplever, och det ska vara det jag reagerar på, det är om man ser några barn leka och så kommer man fram och säger till barnen: hej små ungar, vad har ert lek för syfte och mening idag? Då skulle de skratta precis som ni gör. Därför frågan är fullständigt idiotisk. Och de skulle titta och undra vad det är tokstolle som frågar. De skulle säga, ja men vi leker. Och det är nog. Och det har jag, någonstans det känner jag. Att du leker. Stämmer det? Ja, det stämmer väl till dels. Men jag har ju... vi kan ju ha åsikter dock om vad de där barnens lek handlar om. Hur leken har en funktion för oss människor, att vara regelskapande, att vara bilda samband mellan människor, att den är socialiserande och så vidare. Det finns ju massa saker kring leken. Så att, och som konstnär och författare så bär man ju med sig det också i skapandet. Men den skapande processen har ju definitivt ett lekfullt moment. Men det tror jag också har att göra med, för att en av de saker jag var ute efter var ju att du säger här att det spelar inte någon roll vad man tror. Så vill jag verkligen att man skulle möta det. Man skulle möta de här bibliska böckerna bortom de frågorna. De får man bära med sig in i det och bära med sig ut ur det, precis hur man vill. Men en viktig aspekt tycker jag är också det här med vad de representerar. De bibliska böckerna är ju en massa olika former. Det är ett bibliotek av böcker som ser ut på en massa olika sätt. En stor och bärande del av dem, och som helhet, är ju någonting som har med mytens språk att göra. Och mytens språk är någonting som ju mer jag tänker på det, desto viktigare blir det. Och desto större brist på förståelse för det tycker jag vi har idag. Har du läst Bruno Bettelheim? Ja, myten. Det var länge sedan. Ja, den kom ut, jag faktiskt tittade när den kom ut. Den kom ut 1975 och jag läste den strax efter. Sagans förtrollande värld heter boken. Och det är Bruno Bettelheim. Och det är också en sån där bok som fascinerade mig, som jag glömmer aldrig den läsupplevelsen. Som en spänningsroman från första sidan till den sista. Så det blev en omvälvande sätt för mig att predika att läsa den boken. Leken, den är ju djupt betydelsebärande. Det är ju inte så att det bara lek. Utan leken syftar ju, den är ju mycket starkt betydelsebärande. Och hjälper den unga människan att bli vuxen. Att ta ansvar för sina handlingar och att leva ett vuxet liv. Därför så när jag säger någonting i lek, jag brukar ofta säga att gudstjänst är lek. Så är det just att öva sig till någonting. Den här boken är precis som gamla och nya testamentet i två avdelningar. Och den första avdelningen, den tuffar på ganska bra med skapelsen, Adam och Eva, Noaks ark, Josef och hans bröder, Moses i vassen, uttåget ur Egypten, allt det där som jag ritade till när fröken berättade när jag var liten i skolan, den där bibliska historien. Och sen kom jag till nyare avdelningen, så tänkte jag, jaha, då tog han inte med, då tänkte jag, nu kommer nya testamentet, jaha, då tog han inte med profeterna, varken de fyra stora eller de små, inte de poetiska böckerna, inte. Men si vad jag bedrog mig. För jag tror nästan att du har fått med alla, jag kan inte pricka av om alla profeterna har fått en rad, men nästan allting är med. Det är möjligt så att Obadja inte... Ja, det kan hända, men min gode vän Amos och väldigt många hittade det. Men där är de i en enda
soppa låter som det var ett negativt ord, för jag säger att jag är fascinerad av boken, men det, man liksom rör åt, allting är precis. Och om ni nu tycker om till exempel Marcus, sen så händer det och sen så händer det och sen så händer det. Då är det här ingen bok för er. Tycker ni om att man föds först och dör sen, då är det här ingen bok för er. Tycker ni om att det först blir morgon och sen blir kväll, då är det här ingen bok för er. Utan allt det här är fullständigt upp och ner. Döden, födelsen, tiden. Tiden är ingenting, eller hur? Nej, jag har försökt få i alla fall känslan av att det mesta i de bibliska böckerna ska finnas med. Och det kan ske på väldigt olika sätt. Att den första delen av boken, den äldre delen av boken, blir mer historieberättande. Det har att göra med att Moseböckerna och så vidare är historieberättande i väldigt stor. Det är ett narrativ kring, som är en blandning av historieskrivning och myt, kan man väl säga, kring det judiska folkets historia och identitet. Sen kommer profeterna, och då, det är det som är fascinerande med Bibeln, att den rymmer böcker som ställer sig i konflikt med varandra och som drar åt olika håll och som ställer sig i en dialog både med sig själva och så vidare. Och där finns ju i det meningsutbytet, så finns det ju liksom ingen renodlad framåtsyftande berättelse. Utan då får profeterna finnas med där som gestalter som passerar. Och vi följer ju också två gestalter genom hela boken, en man och en kvinna. Och till exempel när de talar kärleksfullt med varandra, så talar de i höga visans språk. Och vi möter någon lumpgubbe någonstans, och plötsligt talar han som en profet och så vidare. Sen vad det gäller det här narrativet, Jesusberättelsen är ju berättad. Alltså det fick jag frågan, har du skrivit en roman baserat på Bibeln? Ja, då börjar vi med skapelseberättelse och slutar med korsfästelse. Men så är det ju inte. Nej. Och det har väl också att göra med vad jag betraktar som liksom det centrum i den religiösa erfarenheten och i Bibelns berättelse. Det är ju livets mysterium. Det finns ju fem huvudpersoner, kan man säga, som inte är ur Bibeln. Som är, det är mannen och kvinnan som finns hela tiden och som är en sorts, ja, lite av en ramberättelse kanske, att du får följa med den. Har en sorts ställföreträdande mänsklighet, kan man säga. Det kan man säga, ja. Och sen de tre änglarna. Den fallna änglen och de för att säga lite om de här tre änglarna, om de representerar. För sen är det skrivaren som har ordet i sin makt, och det är ju, hen är Gud. Jag läser första sidan. Ja, ja. Du vet den där stunden som varken är mörk eller ljus, när natten ännu inte lagt sig till vila och dagen inte vaknat. Är det omöjligt att veta om bladet i boken framför dig är blankt eller fyllt av text? Just då, vid den första dagens början, trevar sig en gestalt med sökande steg fram över golvet, famlande med händerna framför sig, och stöter till sist mot bordskivans kant. Händerna söker sig till stolen som knakar till under tyngden när kroppen sjunker ner på sitsen. Jag vet ingenting om vem den där gestalten är, men jag kommer i fortsättning att tänka mig att det är en man. Jag kommer att benämna gestalten som en man, kanske bara därför att jag själv är en man. Men vill du se honom som en kvinna, eller kanske som ett könlöst okänt, så spelar det ingen roll. Vi kan se på den som just satt sig ner vid bordet hur vi vill, så länge vi är överens om att den där gestalten,
som snart kommer att tända ett ljus och sätta en penna mot bokens första blad, just i denna stund finns där i det konturlösa dunklet. Vi kan se honom som hon, eller han som henne, som han och hon i ett, eller varken henne eller honom, det gör detsamma. Det är ändå knappt att vi kan skönja siluetten där vid bordet. Ännu är gestalten knappt mer än en känsla, ett stråk dimma, en kort utandning. Och boken är alltså uppbyggd på det sättet att den här gestalten som vi möter från början i ett mörkt rum och med utanför fönstret bara ett mörkt töcken. I det ögonblick gestalten sätter pennan till pappret och börjar skriva så blir samtidigt världen till utanför. Men och ju mer gestalten skriver desto rikare blir världen. Men som i alla skapande processer så har ju processen ett eget liv som inte nödvändigtvis skaparen förfogar över. Utan de skapade gestalter som den här skrivande gestalten sänder ut i världen så att säga, eller skapar i världen. De vill ju erövra en egen identitet, ett eget liv och ta makten över sin egen tillvaro. Och i den relationen är det mycket som boken utspelar sig. Och så ser ju jag på Bibeln som helhet. Bibeln är berättelsen om, det är en sorts relationsberättelse mellan Gud och människan och människan och Gud. De skapande gestalterna som träder framåt kräver sitt eget liv. Vi kan parentetiskt säga att det finns inte bättre gestaltat någonstans tycker jag än Ingmar Bergmans Trolösa som jag såg om ganska nyligen på TV. Där han sitter på i Fårö och stirrar ut genom fönstret i stort sett. Och så plötsligt så är hon där. Och han ger henne ett namn och hon börjar berätta sin historia. Och hon får ett eget liv. Hon får ett eget liv. Han skriver ner historien. Så att om vi ser Trolösa ur den synpunkten så kommer du ihåg den filmen? Inte riktigt. Nej, den är precis en berättelse om det här. Hur den diktade gestalten kräver sitt eget liv. Sin egen berättelse. Berätta lite grann om de här tre änglarna. Hur de kom till i berättelsen. Och hur deras karaktärer som man så småningom upplever att de är tre olika karaktärer helt enkelt. Mycket olika till sist. Det upptäcker man inte med en gång. Nej, och de är det inte från början. De uppstod ju mycket utifrån när jag arbetade med teaterföreställningen. För hur sätter man på en teaterscen Gud? I en bok så kan man benämna det, men det förblir något mer abstrakt. Men att sätta en gestaltande skådespelare på scenen, det går liksom inte, utan man måste hitta en form för det. Och den formen jag hittade var de här tre änglarna som blir Guds sändebud och som i början av berättelsen ändå är ganska likvärdiga. Men det är ju i mötet med världen och med människorna och allt det som händer, både människornas godhet och människornas ondska, som de förvandlas i sin relation till människorna, delvis de här änglarna. Så att de kommer ju att representera olika aspekter. Den centrala ängeln som heter Herrens, de heter Herrens ängel, Herrens andra ängel och Herrens tredje ängel. De heter inget annat än så. Den centrala ängeln, Herrens ängel, är ju den som verkligen kommer nära människorna. Och det är en sak som jag har velat föra in. De bibliska böckerna är ju väldigt, väldigt manliga historier. I synnerhet de stora historiska stråken genom det är ju brutala och en väldigt manlig maktvärld. Men det är ju så att bara 500 meter från slagfältet så är det någon som
odlar sin åker och fostrar sina barn och mjölkar en get och sådär. Och det där har jag velat föra in i boken. Och det är den världen som den här Herrens ängel möter. Den andra ängeln möter ju världens ondska på samma, på snarare, och blir cynisk, hård och fördömande. Och blir en sorts fallen ängel. Och den tredje ängeln är den som sänds ut med en kopia av boken under armen. Det vill säga det som... och den tredje ängeln, kan man säga, går ju vidare efter bokens slut som en bild av kyrkohistorien, om man ska säga. Jag citerar en rad av Olof Hartman. Då såg jag en ängel vara fallen från himmelen och åt henne gav snycken till avgrundens brunn. Det är din andra ängel som har fått nyckeln till avgrundens brunn. Som är den som frestar, den som Lucifer. Den onda ängeln egentligen. Får jag läsa ett stycke av hur jag presenterar änglarna? Änglar är som eld. De lever av luft. Och där ingen luft finns lever de av himmel. De är som ett töcken, en dimma, en vindfläkt. Och de är som huggna i sten, gjutna i järn, av hårda stenbenhålls. Deras blick är klar och ser genom hela din varelse. Deras handslag lätta som frökapslar i vinden och fasta som stenstatyer. När de talar viskar de över dånet och ropar över tystnaden. Hur färdas änglar? De färdas som stunden kräver av dem. I ett andetag och en kastby. Tålmodigt vandrande genom isöken. De är där ingen väntar dem. Och där de väntar där ingen önskar dem. De följer den okända stigen. Tar den längre vägen. Går dit ingen finns för att finna någon. Det står här i recensionerna också lite grann. Man behöver inte läsa några recensioner, för det kan jag tänka ut själv. Ett språk som är svindlande vackert, står det. Ett svindlande vackert språk. Det är så otroligt vackert. Det är så mycket adjektiv så jag visste inte att det fanns så mycket adjektiv. Att man kunde komma på så många adjektiv utan att, jag tycker ändå inte att de är staplade på varandra. Det kan ju, finns ju en gräns där man känner att det här blir tobart helt enkelt. Ska du välja något stycke där du själv känner att du ur språklig synpunkt att det här... Oj. Ja, du kan nog slå upp vilken, göra den där fingermetoden, bara slå upp vilket stycke som helst, för det är vackert överallt. Jag kan läsa lite ett stycke som visar lite hur jag berättade. När den första ängeln har befriat från sin vaktpostroll vid den här trädgården från vilken mannen och kvinnan har blivit förvisade och utsänd i världen för att ordna med avtal och så med de människorna så att det blir lite ordning på människorna, så stöter han ihop med en ung man som han krockar med och som stöter pappren han bär på ur handen. Och när de hjälps åt att plocka upp pappren så visar det sig att de är blodfläckade. Att den här mannen har blodfläckade händer. Och ni förstår vem det är, Kain. Och ängeln rasar över Kain. Herrens ängel ser hur Kain hukar under honom med lyfta armar som för att skydda sig mot slag, med skamfyllda tårade blickar. Och han känner hur hans raseri gör sak med ett slags förtvivlans medkänsla. Han tar tag i Kains kläder och drar honom på fötter. Han ser nu hur det över pojkens kläder finns mörkröda, svartnade fläckar av broderns ännu inte helt torkade blod. Och hur hans egna händer besudlas av det. Ängeln stryker av blodet över Kains panna. Det fäster som ett märke en bit under hårfästet mellan ögonbrynen.
Jag lovar att om någon dödar dig så ska du bli hänad 7 gånger om, säger Herrens ängel. Gå nu undan, bort i min åsyn, dra bort öster om Eden. Men Kain blir stående, förvirrad och vilsen. Det är först när ängeln stöter honom ifrån sig som han börjar gå. Han vandrar ner för klipporna där vildmarken öppnar sig, stannar till och ser sig uppgivet om. Herrens ängel kan se hur märket i hans panna lyser intensivt, hur pojken är för livet märkt av sitt öde. Han kan se hur den unge mannen vill återvända sig för att säga något, men han ångrar sig, vänder sig bort och går med hängande huvud vidare ut i öknen. Ängeln står med avtalen och dokumenten i famnen, väskan ännu kastad på marken, och ser efter den tunna gestalten som blir allt mindre där han försvinner ut i vildmarken. Och där lägger han ner pennan på bordet in till boken. Ett lätt regn har börjat falla under eftermiddagen och han går in och sätter sig vid bordet. När han läser beskrivningen av hur ängeln står på bergsbranten och ser efter Kain skriver han till mörknande, drivande skyar som samlar sig över honom. Regnet utanför har tilltagit i styrka. Och han kan se hur dropparna tecknar sina nålstick över fönsterrutan, som fint kastade stygn i ett tunt kläde. I boken skriver han in hur vinden tar tag i ängelns mantel sedan han lagt ner avtalen dokumenten i sin väska. Hans ögon är som glödande kol i dunklet där han blickar efter Kains krympande gestalt i öknen. Men medan skyarna växer och mörknar över honom slocknar också hans blick. Och han blir stående med en tilltagande vind vinande kring sig, allt mer förenad med skymningen, en skugga bland skuggor. Där han sitter vid bordet är han missnöjd med hur berättelsen har börjat. Den har redan slitit sig loss från honom och erövrat ett eget liv. Han skulle vilja stryka ut det mesta han skrivit sedan han formulerade världen och började om från början. Han vill ge sina gestalter tydligare ramar och regler. Och göra dem han skriver om till en utvald grupp att följa och spegla sig i. Helst skulle han bara vilja slita de flesta av de senare sidorna ur boken och kasta dem på elden. Men när han griper tag i dem för att riva dem ur boken ökar plötsligt det piskande regnet i styrka. Och glaset i fönsterrutan skallrar i den allt kraftigare blåsten. En tanke slår honom. Och så börjar han skriva in ett häftigt skyfall också i boken. Så mäktigt och intensivt att det ska spola allt levande från jordens yta så att han kan börja om med att befolka den igen. Han tänker sig att förinta allt han hittills skapat och bara låta det han tycker verkligen ha ett värde på att överleva. Ängen han låtit vandra genom vildmarken passerade för en tid sedan en bondgård med en vinodling där en åldrad man och hans 3 söner arbetade med att få jorden att ge skörd. När han skrev in dem i boken fäste han sig vid dem. Deras ihärdighet och flit, den på en gång kärva och kamratliga tonen mellan dem, sättet de handskades med grödor och djur. Om man skulle låta dem bygga ett stort skepp där allt av värde kunde räddas undan den väldiga flodvåg han tänker skölja över världen och spola bort allt han hittills skapat. Vad skulle krävas av ett sådant fartyg? Han tänkte sig att det måste vara stort, åtminstone bortåt 500 fot långt och kraftigt byggt med flera våningar, kanske av gofförträd som invändigt och utvändigt är bestruket med jordbäck. I bokens marginal börjar han skissa på hur skeppet ska se ut för att klara det ihärdiga piskande regnet och havets kraftfulla svall. Han gör listor på allt foder och planerar för tankarna med färskvatten som djuren och fåglarna han vill rädda kommer att behöva för att överleva. Han skriver in det i boken för att genast sätta den åldrade vinodlaren och hans 3 söner i arbete. Så mycket timmer att fälla och såga upp till virke, så mycket bäck att samla, proviant att packa och så hela den jord av djur som ska fösas ihop, alla fåglar vars liggställen ska förberedas. Han är så upptagen av vad han skriver att han inte märker att skyfallet utanför redan blivit så häftigt att marken inte längre förmår att ta emot all väta. Regnvattnet rinner i upprörda flöden mellan träden ner till trädgårdens portar.
fräser runt det brinnande svärdets glödande blad och forsar kring de båda vaktande änglarnas anklar för att fortsätta ut över vildmarken där det samlas i sänkor och klippskrevor, sköljer djurkullar ur sina gryt och fågelägg ur sina reden. Överallt i vildmarken stiger vattnet, upp längs boskapsinhägnaderna stolpar, olivträdens stammar, ledhyddornas väggar. Husgeråd, kläden, möbler och spannmål flyter runt benen på de som söker fly undan vattenmassorna. Några har byggt enkla farkoster att rädda sig i, men de dras ner i de virvlande strömmarna eller av förtvivlade grannar som försöker ta sig ombord. Redan i det som igår var öken och bosättningar, ett svallande hav där bränningar sköljer mot berghällar och genom stadsgator. De vilda vågorna, tångdoften där nyss växte rosor, några fiskar som nyfiket simmar in i ett skåp med lerkrus. Möjlighet att själv läsa in den som talbok. Ja. Det kommer inte hända, men okej. Jag läser ganska snabbt i och för sig, ibland så där som man kan läsa snett från så här. Men det här måste man läsa så här. Och jag var tvungen att lägga den ifrån, liksom, det gick inte att släppläsa. Jag var tvungen att lägga den ifrån mig och fundera och läsa den på ett annat sätt än jag gör med många andra böcker faktiskt. Att det slog allt så mycket hos mig. Nu är jag ju en pensionerad biskop som har varit präst över 40 år, predikat ovanligt mycket tror jag. Och har därmed en om inte vetenskaplig men dock en god bibelkännedom. Nu kommer det. Dessutom har jag läst MT81 sen med samma den kom 81. Alltså jag är van vid den översättning som jag inte längre vill kalla den nya, men som vi kallar nu Bibel 2000. Och alla dina citat och anspelningar är ju från Bibel 2000, vilket känns otroligt skönt att det är det på det sättet. Och det är väldigt, väldigt, väldigt mycket bibelcitat, allusioner. Bibeln kommer in i språket väldigt mycket. Men det jag undrar över, om du har hört någonting, eller det kan vi också komma tillbaka till i frågestunden. Så om man inte, spelar det någon roll om man är bibelkunnig att läsa din bok? Jag kan inte svara på det. Jag tror inte det. Jag hoppas att det inte är så. Jag har tänkt kring det så här, att man ska inte behöva vara bibelkunnig för att läsa det. Och förhoppningsvis är det så. Men om man råkar vara bibelkunnig så ska man ha den där känslan av att där hittar man det ena och det andra. Och att där kan man... Dels också så tillvida att om man är bibelkunnig och kan berättelserna från tidigare så vill jag gärna att man läser, att de som är bibelkunniga läser boken också som en sorts kommentarer till det, eller tolkningar av de olika berättelserna. Och även att det är alternativa tolkningar. För, som jag sa tidigare, vad jag var ute efter när jag började med det här och när jag tänkte att jag mer skulle skriva en essäartad bok var just att möta de här berättelserna och för att undersöka på det sätt som man gör till exempel på teatern eller konsten hela tiden när man möter den antika litteraturen. Att man undersöker på vad sätt de är meningsskapande för oss idag. Det är väldigt ofta så möter man ju de bibliska texterna snarare som att de skulle vara meningsfulla. Och med det menar jag att med meningsfulla, då betyder att de så att säga redan har en inneboende mening som ska låsas upp som en rebus eller en gåta.
Men det som är det stora med de bibliska texterna och som det, de har gemensamt med de antika texterna eller de stora klassikerna är ju just det här att de är meningsskapande. Det vill säga att man ställer sig i dialog till dem och att de kan betyda vad som helst. Så på så vis är det ju inte så att det sätt som jag berättar några av de här berättelserna är det som är liksom den gängse tolkningsmodellen alltid. Så jag försöker också ha en annan tolkningsmodell kring det. Alltså som till exempel en sån berättelse som Abraham och Isak. En av de mest komplicerade berättelserna i Bibeln. Hur kan det vara så att denna Gud som har lovat Abraham att inte bara få en son utan ett helt folk som ska vara lika månghövdat som stjärnorna på himlen. Och Abraham som gör allt som Gud kräver av honom. Att när Abraham väl får en son så kräver Gud att sonen ska dödas. Och det här brukar vi alltid läsa ur någon sorts positivt ljus. Eller att det att tror vi så blir vi lönade till exempel. Eller så. Eller att Guds nåd. Men man kan ju fråga sig, vem är det som prövar vem i den där stunden? Är det Gud som prövar Abraham? Eller är det Abraham som prövar Gud? Hur långt Gud är beredd att gå i sina krav? Det finns ju den där sorten, bara som exempel på liksom dynamiken i de här berättelserna. Att de går ju att vända betydelsen i dem. Det är ju det som gör dem stora. Nu är vi inne på ett otroligt viktigt begreppsområde. Gudsbild och människosyn. Gudsbild och människosyn. På ett lite schablonartat sätt brukar man ibland tala om gamla testamentets gudsbild som den straffande och dömande guden. Och så kommer Jesus och säger, jag vill inte kommit för att upphäva men för att lägga till någonting ytterligare. Och så kommer nåden. Och hur har du tänkt omkring det här med om Guds bild och människosyn, änglar och det här. Det är en svår fråga, det är öppen, men vi kan bara säga någonting. Så som jag har närmat mig det här, både vad gäller teaterpjäsen och nu med boken, har ju varit att söka, vad är den liksom framlöpande berättelsen, den samlade berättelsen som den här biblioteket av böcker utgör. Hur är det? Jag tog väldigt stort intryck av när jag läste om hur redigeringen av de bibliska böckerna är i av det som vi kallar gamla testamentet i den judiska traditionen som ju där böckerna har en annan ordning. En av de viktigaste och mest utmanande böckerna i gamla testamentet är ju Jobs bok. Den Job som blir prövad och som i allt sitt lidande vägrar förneka sin egen rättfärdighet och liksom och som säger så här, om det är så här världen ser ut så är världen i händerna på en brottsling. Det är ju liksom det klassiska teodicéproblemet, om man ska säga. Ja. Det är en otrolig utmaning som Job har där. Och Jobs bok ligger i Tanakh mycket senare. I Gamla testamentet ligger den ju någonstans mitt i. Jag placerar den ju i sista femtedelen av min bok. I Tanakh, där den kommer senare, där har Gud inget riktigt svar på den här Jobs utmaning. Det sätt som Gud tidigare har talat till människorna i en stormvind och en brinnande buske. Det är som om Gud har blivit Jobs svar skyldig. Att Gud måste hitta ett nytt sätt att vara i världen. Och som jag tänker mig är ju att evangeliernas berättelse är ett sorts svar på den utmaningen, så att säga.
ett nytt sätt att vara i världen. Det liksom blir för mig den samlade berättelsen. Och hur berättelsen om Jesus då blir invävd i profeterna, det är ju inte något konstigt i och för sig, men det här tiden ingenting, det ena är upphett till det andra. Det mest omtumlande, det var alltså de sista sidorna från stormen på Genesarets sjö. Där vi är ute i stormen, men så plötsligt så är det hajar och valar på Genesarets sjö. Och då är vi inte ute i stormen, utan då är det Noaks ark som ska rädda mänskligheten. Och sen slår vågorna över, och då är det inte Noaks ark längre, utan nu är det Jonas som ska kastas över bord för att han ska rädda mänskligheten och kastas över bord. Och stormen slår över skeppet. Och sen hamnar han i den stora fiskens buk, och så ska han kräkas upp. Och vad är det som kräks upp? Det är en kvinnas sköt genom den trånga porten, som det är en kvinnas födselkanal, och barnet föds. Och sen är det Jesus. Och det är fullständigt omtumlande. Och samtidigt inte, vad ska jag säga, jag har inte rätt att säga vad som är rätt och fel, men jag har haft många predikningar när man har försökt knyta an till något i Gamla testamentet, och så har det här bara kommit till dig, alltså, jag är imponerad av din kunskap också. Jag vill ju gjuta samman det här på ett rimligt sätt. Vad som händer? Nej, en sorts poetisk rimlighet kan man säga. Fast det har väl att göra med också vad jag menar är liksom den religiösa erfarenheten. Och den religiösa erfarenheten menar jag är, vad vi än tror på, så den erfarenheten att det faktum att vi finns till, att vi lever, det är inget vi förfogar över själva. Det menar jag liksom, det är grunden för all religiös erfarenhet och all existentiell erfarenhet, så att säga. Det faktum att vi må ha väldiga föreställningar om att vi kan skapa våra egna liv genom, ja, dels genom karriärer och annat, men också på andra sätt. Men det är blotta faktum att vi lever, att världen finns till, det förfogar vi inte över själva. Och det är utifrån det som liksom den religiösa erfarenheten uppstår. Så på så vis var det helt självklart för mig att liksom boken måste sluta med en födelse. Det är det jag säger, att om man tror att födelsen ska komma före döden, så ska man, då får man försöka göra sig tom när man läser det här. Man får göra sig tom med att man, efter rätt vad det är, så kommer ju Johannes döparens huvud på ett fat, men sen är han och kallar lärjungar lite senare. Liksom den här. Ja, man kan ju säga, alltså Jesusberättelsen är ju berättad baklänges. Ja, den börjar med korsfästelsen och slutar med födelsen. Den gjorde den i bibelpjäsen också. Jag brukade smälla i mina konfirmander väldigt, väldigt tydligt, så fick de anteckna och lära sig utan till och skulle kunna svara på mitt i natten om det så var. Vad är en myt? Det är en sanning som gäller för alla människor i alla tider. Skulle de lära sig. Därför de hade hört om myten i pizzan och att, liksom att en myt var detsamma som en lögn. Och det är någonting som har förstört mycket. Man säger att en myt är en lögn, utan att en myt istället är en sanning. En sanning för alla i alla tider. Så innan vi släpper in frågestunden, ska du reflektera lite grann om det här med myten och mytens språk, och hur hittade du dit? Är det som barndom, eller är det som yrkesutövningen, eller är det? Nej, men jag har på senare år funderat mycket kring det, och det där med mytens språk är någonting som jag tycker är väldigt viktigt. Det finns ju, man brukar säga, man kan säga så här.
I dagligt tal så använder man ju uttrycket myt som att det där bara är en myt. Det vill säga, det är inte sant. Men myten förhåller sig inte till sanning på det sättet överhuvudtaget. Det vi verkligen menar med myt. Man kan säga så här att när vi berättar om sånt som inte har hänt så är det fiktion. När vi berättar om sånt som har hänt så är det historieskrivning. Myten, det handlar, där spelar det ingen roll huruvida det har hänt eller ej. Utan i någon bemärkelse så är det, handlar myten om det som i någon bemärkelse händer oss alla hela tiden. Har hänt var och en av oss. Alltså, på så vis är myten till för att spegla oss själva och vårt samhälle i. Och myten har väldigt såna här starka funktioner för oss. Och där med mytens språk tror jag man tidigare, inte minst när de bibliska böckerna är skrivna och lång tid när de har läst, så har man haft en förståelse för mytens språk som inte alls hör hemma i den här sorten bokstavstroende läsningen av den här sortens texter, som ju är en modern företeelse. Det är en 1800-talsuppfinning, den här sortens bokstavstro. Utan det har funnits en närvaro och förståelse för vad myten betyder för oss. Och det är ju så att vi är liksom helt inneslutna i myter i vårt dagliga liv. Både vårt individuella liv går att reflektera i myter, men också hela vårt samhälle. Vi har valår i år. Alltså den valpropaganda vi kommer översköljas med kommer vara fylld av myter i vilka vi träder in på olika sätt. Och ja, marknadsekonomin är en sorts myt också. Det är inte samma sak som att det inte är rimligt med marknadsekonomi. Men vi liksom går in och spelar roller i de här myterna. Och om vi inte förstår funktionen av mytens språk så kan vi liksom inte se att vi själva utgör aktörer i det här mytiska spelet, så att säga. Så på så vis så menar jag att det är otroligt viktigt att ha en sorts förståelse för vad mytens funktion är. Varmt tack Niklas Rådström och Caroline Krook. Och vi sätter semikolon här i panelsamtalet och nu blir det alltså möjlighet för auditoriet att ställa frågor. Varsågod auditoriet. Och räcker jag upp en hand så vet jag att vilket håll jag ska gå med mikrofonen. Mitt namn är Birgitta Södergren. Jag skulle bara ställa en kort fråga enligt Michael. Och det är, i det här, i den här boken, någonting för teologistuderanden? Ja, det ska inte jag svara på. Vad tror du? Ja, en viss typ av dem. Ja, nej, men visst är det det. Det är det vi öppnar. Ja. Inte som lärobok, men som... Det här är ju ett konstverk. Som man ska betrakta som ett konstverk. Inte som en lärobok, utan som... det som konsten vill säga oss, nämligen tala till någonting som är våra andra skikt än det som talar till hela människan. Man ska nalkas boken som ett konstverk, och är man beredd på det, då kan vem som helst göra det. Sune Andersson heter jag. Jag tyckte du började med ett spännande, det var spännande alltihop, men början där du sa att du hade en... Att du var bekymrad över ateismen och bokstavstroende. Och nu sa du att det skulle vara din mission att få ihop det här. Var det det du menade? Var det egentligen min fråga? Genom det här. Nej, inte få ihop det. Det tror jag vore en omöjlighet. Men däremot de bibliska böckerna och den religiösa erfarenheten är någonting som
väldigt starka och högljudda ytterlighetsgrupper liksom har ett problemformuleringsprivilegium som det heter kring. Va? Jag menar att det finns otroligt mycket i bortom vad vi tror på som är en del av vår kultur, som är en del av vår erfarenhet och som är en del av det sätt som vi också skapar ritualer i vårt samhälle som gör att det blir drägligt att leva tillsammans. Och de där funktionerna hos som inte minst är viktiga funktioner hos myten. Det finns en författare, en konstförfattare som heter Joseph Campbell som har skrivit mycket om detta. En bok som heter Myternas makt till exempel. Och det har kommit nyligen en bok som heter Hjälten med 1000 ansikten. Men han skriver mycket om det här myternas viktiga funktion för oss. Så att det är ju mycket att frigöra de här texterna från det här tjocka hinnan och någon sorts förförståelse som både kan vara liksom negativ eller alltför positiv, man ska säga. Att det liksom, man inte kan möta dem utan att bli inmotad i ett hörn där man måste liksom solidarisera sig med en massa saker som man kanske inte nödvändigtvis vill solidarisera sig med. De här texterna som, och hela den traditionen som är sprungen ur den här tankevärlden är så värdefull att möta i egen rätt så att vi inte ska liksom göra det genom att genom grupptillhörigheter eller det är så jag tänker. Jag heter Örjan Ekman och tack för det fantastiska samtal. Jag skulle vilja att du sa någonting, Niklas, om Jesus och språket. Det finns ett underbart avsnitt där på sidan 421. Där Jesus förbereder, så att säga, bergspredikan. Och lärjungarna har hört Jesus gå och repetera. Och liksom tugga språk, säga de här meningarna. Och jag vet inte om du har haft den associationen. Jag minns när jag jobbade i Jerusalem, palestinier. Då berättade de för mig att det arabiska språket har en egen inneboende kraft. Det rytmiska och så, va, som nästan drar med dig. Och här också Jesus hittar någon sorts rytm. Pröva det här. Berätta hur du ser på det här med Jesus språket. Ja, att Jesus som förkunnare var... förkunnandet är ju både att man har någonting att säga men också att man har en teknik eller så man ska säga för att säga det, så att säga. Men vad det gäller... Det är absolut så att språket i boken i sin helhet har en liksom en form som kommer, dels liknelseformen som ju är en central i Jesus språk. Både liknelsen i språket och liknelsen som genom det egna exemplet som ju är centralt för Jesus berättelsen, om man säger så. Men boken i helhet, där finns till exempel den här trefaldiga upprepningen som finns i mycket av de bibliska texterna och den sortens texter överhuvudtaget. Det återkommer hela tiden i boken. Så det är liksom en sorts funktion i språket som driver på. Jag vill säga någonting om en dimension som inte har kommit fram här och det har med bokbandets utformning att göra. Du kanske vill hålla upp boken. Jag tycker att det sades av innehållet att det var svindlande vackert. Det gäller i hög grad också hur boken har blivit utformad. Jag utgår ifrån att den kommer att finnas med när juryn ska bedöma förra årets böckers utformning. Men jag tycker vi ger utformningen en applåd här. Ja, det är liksom ett neutralt
typografiskt omslag så här, och utan och skyddsomslag. Men sen så, de här smutsbladen, där är det en sorts collage med doré-bilder. Tala i micken. Antika litteraturen och Bibeln. För du jämställer dem på ett sätt, och det kan man väl göra också. Men ändå tror jag, tänker jag, man kan inte riktigt komma ifrån det att Bibeln på något sätt är skrivet för jag har en religiös mening. Det är därför den är skriven. Det är inte skriven som Iliadens eller Aristoteles dramer. Och på ett sätt också tror jag att man har lättare nu att läsa dem. Men jag har mycket lättare att läsa dem än Bibeln. För den här svårt att läsa. Och det var snarare där senare så... Jag tror att det måste vara... Ja, det är svårt att ta undan det religiösa eller det heliga ur Bibeln. För oss. Ja, jag håller absolut med dig. Och det var inte alls min mening att, som du säger, likställa det. Däremot så är det ju texter som har uppstått i samma kulturkrets, i samma tid, samma erfarenhet. Och det finns en sorts parallellitet i många av berättelserna och även i tankevärlden. Men jag håller helt med dig om att, och det är ju en av de sakerna du säger att det är lättare att möta den antika litteraturen på ett sätt. Och det har ju att göra med att den ansluter sig till en världsbild och en gudavärld som i princip ingen människa på jordklotet idag tror på. Medan de bibliska texterna är någonting som har en central betydelse för väldigt många människor. Men jag tror väl också så här att är de här... Är alla Bibelns texter skrivna i första hand med ett religiöst eller förkunnande syfte? Nej, det tror inte jag alls. Stora delar av Nya Testamentet är naturligtvis, men större delen av Gamla Testamentet är ju till för att ge det judiska folket en identitet, en historia. Och det är mycket av det, när man samlade Gamla Testamentets texter ju framförallt under babyloniska förvisningen och så. Det vill säga, när det var ett folk utan land och där man var tvungen att knyta sin identitet till någonting annat. Och det gjorde man då till texter, till ritualer och till traditioner. Så att det är mycket av, vi tänker oss att allt i Bibeln är förkunnande, men så är det inte. Det har fått en förkunnande innebörd. Men man kan också tänka sig även Nya Testamentet att det finns andra aspekter än rent religiösa på Jesusberättelsen. Jesusberättelsen handlar om ett uppror, ett icke-våldsuppror mot en imperialistisk romersk övermakt. Och när Jesus talar om gudsriket, så det gudsrike Jesus talar om handlar lika mycket om ett rike för det judiska folket där man inte är underkuvade den imperialistiska romerska makten. Så att det finns en massa aspekter på de här texterna hela tiden. Har du mött några som har sagt så här, får man inte bete sig med Bibeln? Nej, det vore intressant att möta. Jag längtar nästan efter det. Så, jag står här med mikrofonen där borta. Mitt namn är Tom Kjellander och jag har lyssnat med stort intresse på den här diskussionen. Inte minst när du pratar om meningsskapande innebörd i boken. Jag har just avslutat att läsa The Testament of Mary, som handlar om Maria 20 år efter korsfästelsen, och hur man ser nya sidor. Och en sida som jag tror behöver belysas, ni har inte pratat så mycket om det, ni har pratat om Gud, Herren, som straffande och dömande, men
Det är mer än så. Herren var väldigt vred i Gamla testamentet när jag läste den. På nästan varje sida så var Herren vred. På andra sidan, och i och för sig, så kom inte de sju dödssynderna förrän långt efter korsfästelsen. Men trots allt, vreden är en dödssynd. Och hur kan Herren göra sig skyldig till det? Finns det inte utrymme för en meningsskapande berättelse där? Ja, jag har inget att kommentera egentligen. Jag förstår vad du är ute efter. Att det är sant att det gamla testamentliga guden är jagarens svartsjuk gud. Hämnande. Ja, visst är det så. Det är också en intensivt skapande gud. Och det är en gud som starkt lägger sig i sin skapelse. Det är, och på så vis är det ju en gud som också representerar den hårda verklighet som människorna möter i sitt dagliga liv. Så att det är ju inte... Det är ju inte en abstrakt straffande gud, utan det är ju, blir ju en straffande gud som representerar en erfarenhet samtidigt, får man tänka sig. Göran Albert heter jag. Det är ju så fantastiskt vackra texter som har sagts. Jag skulle bara vilja höra om du kan berätta hur du gör med dina texter när du har skrivit två sidor. Hur mycket arbetar du med dem? Blir det så här vackert genast? Räcker det svenska språket alltid till? Jag tänkte, när du skrev om myggorna så använde du ordet Ina, som jag aldrig hade hört. Jag tänkte, det här har han hittat på. Det här är man kortordsläsare. Ja. Så... Ja. Nej, men just i den här boken så vill jag ju också gärna ha ett språk som liksom hade i språket där liksom känslan av det mytiska var närvarande också i sättet att formulera sig kring det. Och också det här att vissa sådana här musikaliska principer som den här trefaldiga upprepningen av saker och ting som är... Nej, men det är ju det man gör som författare. Man håller på. Tröttar du på det någonstans? Ja. Varje dag. Jo, men det är väl klart man tröttnar på det. Men det är ju det som... Är det något som är viktigt i alla skapande processer är ju att hålla i det man gör. Allt växande handlar ju om det. Att ha ett barn handlar om att hålla i över tid. Allt skapande handlar om det. Så, nu är vi lite på den här. Någon hand så där. Hugo, jag hade bara en kort fråga om jag tänkte, nu har jag läst den här boken nu, jag tror jag slutade läsa igår, och sen så, som jag läser Bibeln, då, det stora skillnaden jag tänker, jag vill först bara säga att jag tycker det är väldigt liksom, häftigt att du vågar liksom, se ur nya vinklar på Bibeln. Men det jag tänker är att det är en stor skillnad för mig i alla fall när jag har läst. Det är att jag känner mig inte, kan man säga, direkt tilltalad av boken. Det är en spännande berättelse och jag får liksom se de här berättelserna med ett nytt ljus. Men det är, så att säga, det är inte livsförändrande på det sättet. Och jag tänker att när man, jag ska inte säga så för man är del av Bibeln, men när man liksom, så att säga, ta bort Bibelns direkta tilltalande till mig som individ. Som jag tänker att man kan göra, att man kanske tappar bort någonting i det. Jag vet inte om du tror mer, men... just i när Bibeln bara blir en berättelse egentligen. Och så kan man tänka att ja, men det var någonting häftigt, men...
att Bibeln inte vill att de tilltalar mig direkt. Om, jag vet inte om du har tänkt dig det när du har skrivit Bibeln. Eller skrivit boken. Min bok kan ju aldrig vara annat än en kommentar och liksom en sidovinkel till denna monolit som ju Bibeln är. Och den är ju liksom inte bara monolit i bok, utan vad det gäller tradition och vad det gäller det sätt som dess språk och bilder liksom har marinerat hela vår kultur och vårt språk och vår erfarenhet. Så hur skulle man kunna mäta sig med det överhuvudtaget? Det är helt omöjligt. Bibeln är ju en av de få texterna som verkligen har den där nivån av absoluthet som naturlagar eller sådär. Den är ju liksom, det går ju inte att ändra den. Men däremot så går det ju att ställa sig i relation till den på en massa olika sätt. Och det är ju ändlöst fascinerande, tycker jag. Det är ju otroligt, oavsett man aldrig blir färdig med det. Både utifrån ett tolkande perspektiv, men också hur de här texterna har blivit till, i vilka historiska och situationer har blivit till, i vilken idéhistorisk ram, i vilken filosofisk kontext de har blivit till och så vidare. Och så. Det är ju ändlöst intressant. Jag tänkte anknyta till din fråga, för att jag tycker att det finns ställen där man känner att man dras in i berättelsen så nära. Och det är till exempel den här barndomsberättelsen om Jesus och Johannes döparen. De var ju släkt, och så många pojkar är de ute i öknen och de sitter ner under terebinträdet och de håller en killing i famnen och sånt där. Det skriver en sån ömhet, så då dras man verkligen in i berättelsen. Eller när Jesus har förberett det här med bergspredikan. Han är så trött. Han är också trött när han möter de lidande människorna. Och Andreas ser det där, att Jesus är så himla trött. Alltså han måste ändå... Det berör den väldigt starkt, tycker jag. Ingegerd Brättlundin heter jag. Jag skulle vilja höra, om du inte hade fått den där frågan när du var ute och köpte julgran, kan du dramatisera Bibeln? Hade du kommit på den frågan, den idén ändå? Det är min första fråga. Den andra är, Caroline började också tala om den här fantastiska föreställningen som bara har funnits i Göteborg. Får vi inte se den här i Stockholm? Det är meningen att den ska spelas i en lite kortare version på Stockholms stadsteater i höst. Men det blir ju en helt annan ensemble och en annan regissör och kommer se helt annorlunda ut. Så att vi får se hur det blir. Det blir spännande att se. Hade jag gjort det om jag inte hade fått frågan? Nej. Alltså, så dum är jag inte så att jag skulle få en sån idé på egen hand. Men jag måste säga att jag är väldigt glad, för jag hade ju verkligen en tanke att jag ville skriva någonting med mera. Men jag tänkte mig inte att det skulle gå att skriva på något annat sätt än mera essäartat kommenterande. Men det måste jag säga att det har varit en stor och betydelsefull sak att för mig själv att kunna se att det går att använda konstnärens och den skönlitterära författarens verktyg till den här sortens ställa sig i relation till ett sånt här arbete och i den gestaltande formen få sagt det jag annars kanske bara hade tänkt mig säga i en essäform. Jag har också två frågor. Du nämnde i början också att du hade tittat på
det judiska sättet att uppbyggnaden av gamla testamentet Tanakh. Jag tänkte, finns det, och där sägs det också någonting beroende på var man lägger in de olika böckerna eller skrifterna. Jag tänker, har du inspirerat på något sätt också av det judiska sättet att tolka texterna som också skiljer sig från det kristna sättet? Det var en rikare tolkningstradition, tycker jag. I det judiska? I det judiska. Det är min första fråga. Och min andra fråga, att du nämnde också att Jesus i boken är som ett svar på teodicéproblemet eller Guds sätt att vara närvarande på ett annat sätt än tidigare. Men vad är det du har försökt lyfta fram på vilket sätt i romanen? Det är svårt att säga hur eller om jag lyckas lyfta fram det i romanen, men jag ser det som liksom som en självklarhet att det är så liksom berättelsen fungerar. Och det är det som är liksom det nya i den kristna visionen, som en fortsättning på en lösning på det. Att liksom på så vis tycker jag på något sätt att Jesus gör Gud till en bättre Gud, så att säga. Och där har jag då inte tagit ställning till detta med vad det betyder med Guds son och sånt där. Det har vi inte tagit upp här, men det... Du frågade först... Om det judiska. Om det judiska? Ja. Jag vet inte så där jättemycket om den judiska tolkningstraditionen, men jag har hört det tidigare. Och jag tror att det har att göra med att det är ju... Det finns en tradition inom kristenheten, en lång tradition, att tolka den gamla testamentets texter genom det nya. Att det gamla testamentet är en så, liksom, får agera sorts bekräftelse eller förbekräftelse för det som sker i nya testamentet. Det där gör... att det, man tar ofta som en sorts förförståelse, pratar man om. Det där är en sorts förförståelse som jag faktiskt tycker väldigt illa om. Och som just är ett hinder för att möta. Någon som pratade om det gamla testamentets Gud som en vred och hämnande Gud. Ja, det kan man ju säga. Så är det väldigt mycket. Men det är också, det gamla testamentets värld är en oerhört komplex, krävande värld som beskriver både människors och Guds brutalitet. Och det är klart att när man ska närma sig en sån värld tolkande, så krävs det något helt annat än att ha så som man gör i en kristen tradition, när man har den kristna förförståelsen. Då blir det väldigt ofta så att man liksom, då vill man att en sån berättelse som vi pratade om tidigare, Abraham och Isak, att den ska vara ett uttryck för Guds nåd, så att säga. Men är den det? Nej, som historia så är den ett uttryck för någonting som det går att lägga en enorm mängd tolkningar på. Så som livet faktiskt gestaltar sig för oss. Ja, och det var det också jag tänkte, att tittar man i Talmud och annat, så har man också en text, bibeltext, och så har man en rabbin som har tolkat, och så kommer nästa rabbin och tolkar, och hela den tiden finns det en dialog, och det finns inte ett svar, utan det är, man är hela tiden i dialog och i texten med de som tolkar och hittar hela tiden nya aspekter. Ja, och det var ju någonting jag verkligen var ute efter, att möta de bibliska texterna på det sättet. Och det är det sättet som man till exempel inom psykoanalysen har mött de antika myterna, där man har där man ser de här berättelserna som berättelsen om en var, så att säga. Och det sätt som man inom konsten och på teatern och litteraturen använder sig av antika texter och de stora klassikerna.
Tack för utmärkta frågor. Niklas Rådström, Caroline Krog. Slutord. Du är lika förvånad som jag. Som känns så befriande i boken är att det är en pågående brottning med texterna, med Bibeln helt enkelt, en pågående brottning som varje människa någon gång ställer sig vid frågorna som finns i Bibeln, Adam och Varten, denna pågående brottning. Men du har haft möjligheten att skriva den här boken ändå lite utifrån. Det är ingen som kommer säga, men du har inte rätt lära. Det är ingen som kommer tala, men så här kan så fort våra ärkebiskopar blivande eller tidigare Antje eller KG säger någonting på ett poetiskt sätt. Men så får man inte säga. Ska man inte kunna kräva av en biskop att man ska säga ja eller nej eller si eller så eller pricka av detta och detta och detta och detta. Och de som har ett poetiskt tänkande och ett konstnärligt sätt att uttrycka sig, det blir alldeles utmattande. Och därför är det så befriande att de kan ta ut svängarna precis hur mycket som helst och få vara hur poetisk som helst, utan att någon sticker upp och säger så får man inte säga. Tack för att du har skrivit boken. Måste jag säga något? Vi säger varmt och hjärtligt tack till Niklas Rådström och Caroline Krog för en fantastiskt fascinerande och givande samtalskväll. Caroline Krog nämnde i början, gjorde en jämförelse med barnens lek. Och vi har verkligen blivit indragna genom din bok, Niklas, i en fantastisk lek. Det har varit roligt att se er två leka tillsammans. Och tack för att vi andra som har varit här och fått dela den här samtalsaftonen fått bli indragna i den här leken. Och jag tror inte att någon här i rummet skulle drista sig till att fråga vad hade vår lek för syfte. Varmt tack också till auditoriet och varmt välkomna tillbaka till Katarina Stiftelsen, ett forum för öppna, tvärtänkande samtal i livsåskådnings- och samhällsfrågor. Stöd oss gärna, vi lever lite på ruinens brant. Ett inbetalningskort finns i programmet som ni hittar innan ni passerar utgången. Tack ska ni ha, välkomna åter. God kväll.